Jag har valborgsmässoafton idag och jag tror vi alla kan skriva under på att vi har haft jag har varit lite småbrusad någon gång. Nej, jag har aldrig på valborgsmässoafton. Jag har aldrig gjort något dumt. Någon gång. Det är ju den stora debuthelgen för många ungdomar och vi ska prata om det där lite senare med den här ungdomspalören eller om den snarare en bok som en liten handbok för vuxna och barn faktiskt. Ja, både du och jag får ju tonåringar om en vecka här så precis. Ja, men då är den stora frågan. Minns du någon sån här valborgsstök? Absolut, jättemånga. Ja. Jag kommer inte säga någonting. Anton då, det var inte superlänge sedan. Nej, här om året. Nej, men jo, de minns man. Kanske vill ha det. Inte i detalj kanske då, som sagt. Men ja, de har förekommit. Just Valborg blir en sån kväll. Oklart varför. Många debuterar. Linda, du har lite äldre barn som jag. Just det. Det är inte så lätt att prata med ungdomarna om alkohol på det här sättet, tycker jag. Nej, det är det inte. Nej, verkligen. Jag tror att mina barn har varit ganska lugna än så länge. Men det kommer väl. När jag växte upp i Småland i Älmhult så var det ett sånt här stort dansställe som heter Silverdalen. Det hade alltid premiär på Valborg. Mm. Och det blir också, då triggade det igång liksom, att man, då skulle man ju vara i fint. Men det är våren, alla känslorna och sen ett steg in i vuxenlivet kanske som man har sett sina föräldrar då konsumera alkohol och de blir glada. Och ja, det är klart att det är lätt att se den bilden och anamma den. Ja. Men om man bortser från alkoholbiten så är ju just traditionen med majbrasor väldigt, väldigt fint, tycker jag. Ja, det är. Ja. Väldigt kallt. Ska ni titta på någon ikväll, Anton? Jag får se vad det blir. Jag har ett litet speciellt uppdrag senare eftermiddag. Jag ska sjunga på ett bröllop med Kentkören som ni får. Ah, så vi får se vad det blir efteråt. Kanske någon majbrasa någonstans. Ja. Tar ni extra betalt då för det är valborgsmässoafton? Ska bara veta. Ja. Linda, ska du kolla? Ja, jag frågade hemma igår om det var någon som ville gå med mig på majbrasa, men det var det ingen som ville. Nej. Man får gå dit själv. Ja, får göra det. Det blir det faktiskt. Ja, det tycker jag är rätt mysigt. Ja, man fryser ju alltid. Ja. Visst är det så? Kallt. Det blir väldigt Linda. Blir det kallt i hela landet? Eller? Ja, det blir väl ingen jättevärme den här kvällen. Och dessutom så har vi ett regnområde som rör sig in i södra Sverige. Kommer röra sig norrut över Götaland och Svealand under dagen och kvällen. Det är vissa midsommarafton och valborgsmässoafton. Då fryser man alltid. Och så var det 22 grader för några veckor sedan. Det var fantastiskt. Ibland är det lika varmt eller kallt på midsommarafton som det är på julafton. Ja, så är det också. Ja, hörni, ha en riktigt härlig dag och kör hårt för vår härliga publik. Detsamma.